bara laka tänderna. Han presenterade lite tidigt nu. Magnus vill inte börja för att det blir klockan 4. Jag sa det till honom när han presenterade det igen nu alla tidigare. Så att jag tänker att kan vi bara dröja det en minut till. Låtsas snacka här lite. Ja, det var där jag tänkte om ni kommer hit. 58 klockan. Okej. Okay. Vi kommer ha Felicia och Tova närmast. Ja. Nej, nu kan vi köra eller? Det är lite tidigare. Ja, okay. Ja. Var det dags då hörni? Ni hörde kommentarerna själva här i bakgrunden att spelarna blev inpresenterade lite för tidigt. Jag hade egentligen tänkt börja med 16.00, men nu är det dags för damfinalen. Frida Johansson, Ella Sandberg mot Tora Hansson och Felicia Granberg. Och vad säger du Johan? Är det här någonting vi ska se fram emot? Ja, jag hoppas det. Jag skulle säga att Tora och Felicia är på pappret favoriter. Och förstärker det favoritskapet genom att de ju faktiskt möttes de här två lagen redan igår. Och då vann Felicia och Tora ganska klart i gruppspelet. Men jag hoppas och tror att det finns god chans för att Ella och Frida ska spela riktigt bra. Att det blir en jämn och tuff match. Tora Hansson. Tora Hansson vid serven efter två spelade bollar fram till 1-1. Det blir Frida Johansson och Ella Sandberg på 1. Verkar som det blir fint väder också. Tora väljer att ta på sig solbrillorna igen. Solen har faktiskt spruckit fram lite grann, eller molnen har spruckit upp som det heter. Vinkel av Tora Hansson förbi Ella Sandbergs block och ner på den lediga ytan fram vid nätet. Det är lite intressant att se taktiker för lagen också då. Tora fick den här serven nu. Det blir lite ett val för Ella och Frida då. Där Tora var borta lite grann, men i hög form skulle jag ju ranka Tora som en bättre just anfallare än Felicia då. Så intressant att se om de väljer att hoppas att Tora ska göra lite fler misstag eller om de testar Felicia då, som bitvis har haft mot stora blockar och väldigt bra försvarare haft lite problem med anfallet. Genom Frida Johanssons block. Jubel i nästa val. Kvitteringen är gjort till tre lika och Tora. Trycker den bollen precis över nätkanten. Ja, start på matchen ändå. Flera bra bolldueller redan. 4-3 till Frida och Ella vid första sidan. Och då har vi tidbyte med ledning för Frida Johansson. Ella Sandberg med 4-3 när Frida Johansson servar. Hon hinner upp den bollen, Frida Johansson, men mottagningen blir lite för jobbig från Ella Sandberg. De får ändå det de letar efter där och ett lite misslyckat mottag av Tora, så hon kommer till svårare anfallsläge och de har chansen då liksom att plocka upp och ta en boll i egen. Sandberg och Frida Johansson, båda tror att den andra ska ta bollen. Då står de där och tittar på den när den landar i sanden. Jag tror att Tora är ju riktigt bra i block liksom, så att en del av de anfallsutvägarna som Ella och Frida har kunnat använda tidigare mot andra lag kan nog bli svåra att få förbi Tora i block. Sandberg. Sandberg vid serven vid fem lika. Tora
som släpper den förbi sig. Han ser att den är på väg ut utanför baslinjen. 6-5. Sättner med finalen för damerna här i och uppställningen de väljer nu, Tora och Felicia, skulle jag tro är ett tecken på att det är en ganska tuff sport vi håller på med. Och att Tora som kanske inte ligger och kör 5 träningspass beach i veckan i alla fall, att det är lite tufft att dels få serv och göra så här out och sen även springa fram och blocka och efter egen serv. För i mina ögon så är Felicia klart bättre i försvar och Tora klart bättre i block, så hade full ork funnits så hade hon nog servat och sen sprungit fram här, tror jag. Väl placerad boll precis innanför sidlinjen ger poäng till Frida Johansson och Ella Sandberg fram till 6-7. Johansson vid serv. Ja, den bollen når hon inte riktigt, Tora Hansson. Hon snubblar nästan på Felicia där, såg det ut som. Ja, men det är lite som jag nämnde i någon tidigare match. Om det är så att man inte håller träningen aktiv och med hög frekvens, så brukar ofta mottaget vara det som fallerar lite grann liksom först. Så tendenser till det på Tora då, förra bollen. Bra löst där av Felicia Granberg som lägger över den bollen på andra slaget. Då är det hon som ska serva också. Här gäller nog att vara riktigt noggrann för Felicia och sätta bra serv i den här uppställningen. Och det är kul att hon går på riktigt bra hopp rull. Så det är få damer som, ja, men både i Sverige men även egentligen internationellt, är det väldigt få utav tjejerna som spelar med överskruvad hoppserv. Jag tror det finns lite potential där, men samtidigt så går det på damsidan med det lägre nätet att göra väldigt mycket med en svävserv också. Det går att pressa den tätt över nät liksom lågt och ställa till med stora svårigheter för andra laget. Så jag förstår till viss del att det inte är så många som gör det. Ja, det kan nog, ja, men om det är så att Tora inte är fulltränad så kan det ju definitivt bli en faktor efter flera långa matcher eller hård press liksom under 2 dagar. Precis att Sandberg och Johansson lyckas rädda den innan den går i sanden. Bollen har hon ingenting emot. Tora Hansson sätter poängen. Det är ju en intressant dynamik det här liksom med beachen, som är en sport som gör sig ganska väl på något sätt för och de här unga satsande spelarna och kalla in någon av de här som ju var i sin stora internationella satsning för 5 år sedan eller 10 år sedan, som fortfarande är väldigt, väldigt skickliga spelare men som kanske har tappat några delar liksom, fysiken, orken, spänsten eller vad det nu än kan vara. Det ser absolut inte ut som att Tora har tappat jättemycket, men om hon liksom inte är fulltränad och blir lite trött nu så är inte det minsta konstigt. Så det blir lite extra liksom roliga och spännande faktorer för oss som tittar på det hela då, i hela det taktik- och rävspelet. Du måste avbryta. Jag sträcker min mage. Jag kan inte göra någonting. Nej, okej. Hör du också vad de säger, Magnus? Mm. Det verkar som att jag är helt fel ute här och som att det är en sträckning i magen. Inte alls några kondisproblem. Jag kan se det är nog så att vi har en skada. Kan det vara så? Ah, vad tråkigt.
Det är jättetråkigt naturligtvis för Tora Hansson som tvingas bryta så här tidigt i matchen. Det är tråkigt att tvingas bryta när som helst, men när man knappt har börjat. Det är så här att Tora har en skada. Som ni hörde, hon hade sträckt sig i magen. Jag uppfattade inte riktigt om det var under matchen eller om det var tidigare eller hur det var. Nej. Hur som helst så är de tvungna att bryta. Det betyder ju då att Frida Johansson en titel citat gratis i den här turneringen. Ja, det är klart att de har kämpat sig fram till den här finalen, men fick ju titeln i oss egen i finalen på ett ganska... Ja, det är inte så man vill vinna såklart, men det är tråkigt då, om man tänker att man kanske kan fortsätta med en sträckning, men en sträckning i magen, det går liksom inte att fortsätta att lira med det, för det hugger och drar i alla lägen. Man behöver bålmusklerna så himla mycket. Det som är kul med detta då, det är ju att det här garanterar att vi kommer liksom, bara de anmäler sig och vill spela, så kommer vi få se Ella och Frida på alla tortävlingar resten av sommaren, för du får ha ranking poäng nog till att vara med resten av sommaren. Så att ja, men att få ett ungt lag liksom, som nästan har en garantiplats resten av sommaren, det kan ju vara kul tycker jag då. Om man ska se någonting ljust i att det är tråkigt att matchen blir avbruten. Ja, det betyder ju då att vi hastigt och lustigt kliver på prisutdelningen ganska snart. Det har redan plockats fram en prispall. Ser lite stukad ut den här prispallen faktiskt härifrån, men det är klart att man kan ha överseende med det om man får kliva högst upp på den. Den kanske också är från, den är från samma era som skjulet du sitter i kanske. Nej, men det träet ser ganska fräscht ut, men jag tror att den som byggde ihop den där prispallen, den gjorde det väl kanske i förmiddags eller något sånt. Just det, ja. Den ska fraktas med lastbil sen direkt efter den i Turkiet, så ska de använda den där också antar jag på världsstora. Har du koll på den? Vi nu ändå har lite tid här. Har du koll på hur det har gått för dem? Ja, det har gått så jäkla bra så det är nästan otroligt. Vi har ett svenskt herrlag. Kidslag skulle man nästan kunna kalla dem i final på världsstoren. Ja, men det är ju näst högsta nivån och det är några av de bästa lagen i världstoppen som inte är på plats. Men de slår ju topplag i världen på löpande band. Liksom. Så här, vinst 2-0 mot Tyskland i semifinalen. Så det blir final senare ikväll. Jag har inte tiden framför mig direkt. 20.00 svensk tid om jag läser det här rätt. Ja, det stämmer nog. Och vilka de möter håller på att avgörs nu. Australien mot Italien. I den andra semin. Alltså hur häftigt som helst. Det är, alltså de lagen de slår är vansinnigt bra. I semin nu till exempel. Och Clemens Wickler som var tvåa på VM för något år sedan. Kvartsfinalen mot Evandro och Alvaro. Evandro har väl VM-guld och ja, både han och Alvaro och flera världstortitlar liksom. Så att, nej, det är hur häftigt som helst. Nu är prisutdelningen på gång här i Ljungby. Vi har båda tredjepristagarlagen på plats. Den är beskäder Anja Mierzewska och Hulda Rudberg, Selma Robinson. Och så får vi upp då de här så olyckliga andra pristagarna Tora Hansson och Felicia Grönberg. Frida Johansson, och så hemmatjejerna då, som de väl får räknas med som Ella Sandberg och Frida Johansson får kliva högst upp på prispallen. För att ni har kommit hit till Ljungby Beach Volley Arena och tittat på Sweden Beach Tour.
i detta underbara majdag som idag är söndagen. Vi ska väl se i numera vanlig ordning. Vi har gjort det en gång hittills, så vi kan köra en gång igen och få hit våra segrare till studion här för en live-intervju. Det hade varit väldigt praktiskt att ha någon form av hjälpreda som springer och hämtar dem. Men vi får väl se hur vi kan lösa det. Men just nu en stor och fin applåd för alla pristagare och alla som har hjälpt till på denna turné. Tack så mycket! Okej, nu ska vi åka hem i alla fall. Jag springer iväg och ser om jag kan få tag på dem. Så avvaktar vi en stund och ser om vi kan få någon intervju härifrån kommentatorsbåset. Tävlingsledningen här i Ljungby vill kalla fram alla domare som har varit också. Så ni är välkomna fram till podiet här, så ska ni också få lite göttegrej till det. Domare under turneringen, välkomna fram till podiet jämte Thomas. Ska ni också få lite grej? Jaha, mina vänner, då är vi på plats kommentatorsbåset här tillsammans med de som blev segrare till slut i den här turneringen, Ella Sandberg och Frida Johansson. Snöplig seger egentligen det här i finalen, men hur kändes det här? Ja, det är det. Ja. Jag antar att ni har laddat ganska mycket för att spela den här finalen och sen att det blir på det här sättet. Hur känns det egentligen att vinna en sån match? Om det är rätt eller inte. Det är... Men om ni tittar på spelet hela turneringen här, vad är ni mest nöjda med? Domarna! Du spelar lite grann som ett hemmalag här också. Har det varit en press eller ett stöd att ha publiken med er? Om man tittar på er utveckling då under förra året och den här säsongen också. Det känns som att ni är på väg att etablera er i någon form av toppskikt i alla fall på svenska beachtouren. Vad känner ni själva? Vad är ni för målsättning? Har ni någon målsättning för sommaren? Jag ställer den. Då är det klart nu då. Det är bara att gå hem.
Vi satt här och spekulerade. Johan Rinningsland är med som bisittare också på distans. Vi satt och spekulerade i eventuella internationella ambitioner från er sida. Det kanske är långt fram i tiden, men vad tänker ni kring sånt? Om ni summerar känslan, det är kanske lite tidigt nu då, men om ni summerar känslan efter den här helgen, vad tänker ni mest på då? Är Björn där någonstans? Nej, jag vet inte, jag är helt... Björn, så det är in! Ja, vi har sagt varje match nu den här dagen. Nej, här kommer han, Björn! Ja, här kommer han! Men det gjorde det, till slut så. Det blev förvisso seger på walkover i finalen, men slutseger i alla fall. Första deltävlingssegern för Ella Sandberg och Frida Johansson. Grattis, säger vi från Målkanalen. Tack för att ni kom hit. Ja, vad säger du, Johan? Vad är din känsla efter den här segern? Ja, men jag tycker de summerar ganska bra, tjejerna. Jag menar, min grej är med det internationella spelet, det är på något sätt, vi har ju inte den traditionen i Sverige liksom, där vi har en väl fungerande apparat som fångar upp de här unga killarna och tjejerna när de är 14, plockar in dem i ett utvecklingsprogram liksom, där målet är tydligt liksom, att ja, men nu kör vi fram tills ni är seniorer och då tar ni er in på världsturen, utan det har ju varit helt liksom unikt med David och Jonathan som blev upplockade på det sättet. Jag menar, tittar man på Tyskland, Holland, Polen och de här andra länderna som har lag i toppen liksom internationellt, så har de ju, många av dem, en sån dynamik liksom, där de scoutar hela tiden inom volleyboll underlaget, inom beachvolleyboll underlaget, och så plockar de in i talangprogram. Och då blir ju det här med internationellt spel mycket aktuellare liksom. Så det förvånar mig inte att Ella och Frida här inte har tänkt på internationellt spel, i och med att, jag menar, det här är första gången de är i närheten av att vinna på svenska touren. Men kul att de liksom ändå öppnar för att, ja men visst, nu är vi var bäst i Sverige den här helgen liksom, så att det är klart man kan tänka på att spela utomlands då. Ja, det finns ju ändå en viss internationell erfarenhet ifrån ungdoms internationella beachmästerskap och så vidare. Ja, så att helt främmande för den miljön är de ju inte heller. Nej. Så att det är, ja, kul, och hoppas som sagt att vi får se dem på, ja, men, alla tävlingarna som är kvar. Jag tror inte att det är det sista gången de är åtminstone framme i semi. Jag menar, det är några spelare som saknas, Tina och Sanna som vi nämnde tidigare, ytterligare några spelare kanske som saknas då, men de flesta har ändå varit på plats liksom, och ja, men jag tror definitivt att vi kommer få se dem åtminstone i semi ytterligare någon gång i sommar. Så ja, kul. Och det ska bli intressant att följa både Sandberg och Johansson och övriga lagen under kommande delen av beachvolleytouren också. Nu är det paus i ett par veckor, men sen åker vi till Habo första helgen i juni. Och då är det dags för nästa deltävling i årets Swedish Beach Tour. Men nu har vi gjort det vi skulle göra härifrån Ljungby. Johan, du får sista ordet. Vad är din sammanfattande känsla efter att ha sett de här avslutande matcherna? Kul med många nya ansikten som var långt framme och fick testa på och skaffa sig värdefull erfarenhet och rutin inför kommande tävlingar. Jag tror att många av dem vi såg långt framme kommer vi få se igen i sommar, och ja, de som liksom på pappret är topplag får fortsätta passa sig. Det var ju några av dem som åkte ut ganska tidigt i den här turneringen, så det blir intressant att se hur de tar den utmaningen framåt. Och med de orden så rundar vi av här ifrån Kronoskogen i Ljungby. Magnus Gripenhammar och Johan Rinningsland tackar för visat intresse. Hoppas att vi ses och hörs igen om 2 veckor i Habo. Då är det dags för nästkommande deltävling på Swedish Beach Tour 2022. Nu säger vi ta väl hand om er och på återseende.